Jag har ju berättat för er att jag fångade ju en seriemördare som var på fri fot i Kansas. Och polisen kände inte till att han fanns. De hade ju då fått lite fall av unga färgade tjejer som hade försvunnit spårlöst, va? Men det gick inte att koppla ihop det, utan det kom ju då upp nyhetsinslag om det i Kansas. Men ingen kunde liksom connecta att det var en seriemördare, utan det var bara, ofta är det så med FBI-fall att det är tjejer som blir överfallna, de blir kidnappade, de blir våldtagna, de blir mördade. Man hittar aldrig mördaren. Man kanske återfinner kroppen många, många år senare. Och det blir ju svårt för polis att jobba med sådana här fall för att det fattas information från just då när brotterna sker, va? Som namn och vem det är som härjar och var kroppen finns och så vidare, va? Men genom det att jag nu är kopplad till den här högre energiformen så får man en helt annan övervakningsförmåga och ett intel som man då kan använda. Så att när jag då hade gjort klart Palmefallet så får jag då höra, jag var då ute och gick med hunden, va? Kansasmorden hörde jag. Och jag trodde ju då att det var någonting gammalt. Va? Och jag fick då veta att det var en man då som mördade flera färgade unga kvinnor och att det var en seriemördare. Va? Men då fick jag bara för att jag hade suttit fast i det gamla med Palme där, så trodde jag att det var ett gammalt fall. Så när jag kommer hem, va, och börjar leta i datorn, nej men då fanns det ju ingenting. Det fanns ju ingenting. Det var någon familj på 70-talet tror jag, eller 50-talet, jag kommer inte ihåg riktigt, men i Kansas då som var lite slug och konstig där. Men det var ingenting direkt så som pekade på det som jag hade hört då med de här att det var fem mördade kvinnor och så vidare. Och så började jag leta och leta och gick in då mer i nutiden och hittade då ett Kansas nyhetsuppslag där det då kom upp att det var kvinnor som hade försvunnit spårlöst, unga kvinnor. Och man visste liksom inte vad som hade hänt, va? Och det gick inte för polis att jobba med det, för man kunde inte dra några paralleller till någonting heller, va? Och det är ju så, det är ju jättesvårt om det kommer in mord och du ska kunna liksom connecta och se att det hör samman. Det gör man ju inte bara på ett bräde, va? Men så då tar jag ju in information om att det då finns en seriemördare på lös fot i Kansas och att han då härjar via en datingsida. Det är då en ung man som fortfarande bor hemma och det ska ju visa sig att han har autism till en viss procentdel och det påverkar då att han har de här våldsamma sidorna. Men det syns inte på han att han har den här störningen, vilket gör att det är lätt för han då att gå in på en dejtingsida och få med sig tjejerna ut till en plats som heter Wichita Falls. Och där överföll han då dem sedan och mördade dem. Och jag får ju då veta, dels så hörde jag ju tjejernas namn, men det var ju så stora namn så jag kunde inte, jag var ute och gick då när jag hörde detta, va? Så jag fick in lite utav namnen, men så släppte jag det och tänkte att det är bättre att jag fokuserar bara på att hitta platsen för kropparna, för de måste ju ändå gräva upp det och då hittar de dem ändå, va? Och då fick jag veta då att han då tog med sig de här tjejerna. Först då så var det dating då via den här Bumblebee som datingsidan hette. Och de reagerade ju ingenting på när de åkte i bilen med han ut, va? Och han såg ju bra ut och så också, va? Och han var väl inte så pratglad utan han var mer tyst. Så att jag tror att de här tjejerna han fick med sig var lite mera kanske livliga och pratade och därav så märkte de inte att han då var off. Utan jag får då reda på att när man är i hans sällskap i en timme eller en och en halv timme, då först märker man att någonting är fel. Men då är det redan för sent för de här tjejerna. Men så då tog han med sig dem ut till Wichita Falls och det är då ett ställe som är en rekreationsställe som man fina promenadvägar och så vidare, va? Men han tog dem lite off där så man kommer då upp som jag såg då, så jag kunde då förklara detta för Kansaspolisen att man kommer upp bland sommarställen, sommarstugor, så lite granna utanför själva det här rekreationsområdet, turistmålet, va? Och att man då skulle gå i, jag tror det var en och en halv timme ifrån parkeringsplatsen, så var det ganska lätt för dem att mata ut det. Och då så var det då en skogsdunge precis, och det var då efter, jag har för mig att det var, jag tror att det var
Om det var träd som typ som en sån här timmerbil åkte ut och la ut, så att det var liksom, det fanns då vissa kännetecken där som de här kropparna fanns. Så har du då med dig K900 så blir det ju lätt att hitta, va. Så jag kunde då förklara ganska så bra var kropparna låg, för de var ju då samlade på en och samma plats där han då hade grävt ner dem, och det är klart att det blir ju spår, va. Men han hade ju då härjat sen 2022 och in då i 2023 på sommaren där när jag såg det här, va. Och då hade han gått igenom, jag tror det var 5 eller 6 fall som han hade mördat. Och han höll ju på och planerade. Så hade vi inte fångat han där, så hade han ju då fortsatt med och mördat de här färgade tjejerna. Han hade då en väldigt stark attraktion till färgade tjejer. Deras sätt att vara, livlighet och sådär, va. Men i den här downloaden, då får jag reda på att han bor hemma. Jag får veta hans förnamn och efternamn. Jag får veta hans pappas namn och även hans mammas. Jag får veta gatuadressen. Jag får veta vilken bil han kör. Och det blev ju klockrent för Kansaspolisen. Så efter att jag har skickat in den här, så går det bara 2 månader så börjar min telefon att ringa. Som bara den. Men det går inte att connecta. Så det är ju att jag har någon störning. Då de har ju varit inne. Jag har ju haft så mycket attacker på dator och e-mail och allt det här. Och wifi. Det är ju så tramsigt allt det där. Men tyvärr så är det ju så. Det är så det ser ut. Det är sjuka personers samarbete då. För att inte, jag ska inte synas. Jag ska inte få connection och allt detta. Va? För att då. Så länge det inte finns. Idag så är det ju så att jag syns ju väldigt bra idag. Och då blir det ju så att händer det mig någonting så syns det. Men då så att i vilket fall som helst, det som är så häftigt, va, det är att då under sommaren så kommer det en tjej som bor där, va, och vi kommer i samspråk. Jag berättar då att jag tittar lite grann på FBI-fall, va, och vi kommer in på seriemördare. Och berättar hon, ja men jag hörde det var ett reportage från Kansas, säger hon till mig. Och det var en seriemördare där, han hade mördat 5 stycken färgade kvinnor. Ja, så ja, det är mitt fall. Va, sa hon och berättade. Och då sa hon, ja men det sa de ju på TV, säger hon till mig. Så då hade de ju fått tag i det, och det är ju jätteroligt. Så att, men jag känner så här att huvudsaken är att de har fångat det, för sen kontakterna kan ju komma sen ändå med polis. Det är ju lika så, jag tittar på Chelsea Grimm, hon som försvann i Arizona. Hon ramlar ju tyvärr ner för Rocky Mountain, där det är så högt upp, va? Så att jag såg att det var grus och lite dåligt på där hon klättrade med. Hon hade ju då en ödla på axeln, va? Så tyvärr så åkte hon ner, ramlade ner. Men jag såg området, det var kroppen och så ska vara, va? Så de har ju också ringt och försökt att komma fram, va. Och jag löste ett annat fall också med en tjej som blev mördad och våldtagen då, för en annan polisdepartment. Så att ingen kunde komma fram på de här numren, och det är ju jättetråkigt. Men jag vet ju att när allt är färdigt så kan de nå mig då. Huvudsaken är att de fångar mördarna. Det är ju det allra viktigaste. Sen kan ju min recognition få komma i efterhand då. Det är ju ändå det här att yes, jag kan jobba med Mr. G och ta in informationen till 3D. Och på det sättet fånga de här monstren då som är ute på fri fot, va. Så, och det känns ju helt fantastiskt för mig att kunna göra ett sånt här jobb. Absolut att det gör.